När det står så här stall och hö och läder och seder, kanske smaknoter eller doftnoter som man tycker är lite konstiga, så har det att göra med fatlagringen och åldrandet av vinet. Så när ett vin lagras, då sker det en kemisk förändring ihop med eken som gör att det kommer upp noter som inte kommer då från druvan. Utan då pratar man om läder, svettig häst, seder och stall och hö och sådär. Det är då vinets bouquet, vilket kan vara väldigt angenämt för vissa, men kanske inte för andra.